funny. Yeah. It would really make me happy if you would press the like on it. It only takes 2 seconds. 2 seconds out of your life could change my life forever. Come on, guys. 100 subscribers. Det skulle fan vara mycket. Mm. Det skulle vara helt sjukt. Med 4. Ja. Har vi fått 5, tror jag. Har vi fått en till? Jag tror en till. Jag shout out till den femte subscriber. Den femte subscriber. Du som är den femte subscriber. You're the real MVP. Real. So I haven't played in a while, huh? Well, I have not. Oh either. My. I have... Let me. Okay. Okay. How you wanna play this game? No, basically this is how I wanna play my game. So this is a good game. Kom igen då. Alltså spela seriöst. Kom igen. Du behöver inte vara snabb. Åh, oh, nu börjar det. Så du lurades i början. No. Oh, oh, oh. Oh. Give me that. Take it. Take it. Oh. Da här. Oh. Så det var lite det min bubbla blev. Det var lika lite som... Vad var det som? Min kurre. Nej. Är din kurre, är din kurre så där lite? I'm not feeling this game. The game or this game? This game. This particular yes. Match. Yes. You're not feeling it. Or are you not feeling Super Smash? I'm not feeling myself. That's what. That's the problem. Babe. Well, I'm glad since you're in my house. Yokata! Yokata! Oh, I get that. Tora. Oh. Oh! Oh! Whoa! I can't! Så det roliga är att jag försöker inte ens. Oh! That was... Alltså, när jag laddar upp det här kommer jag bara lägga upp hela de här, hela den här matchen. Det var inget mer. Nej. Fuck me. Huh. Alltså, jag menar, jag har ju spelat sämre. Saved you from this world. I saved you. Saved you. And I come back to this world because I saved you from the suffering. Donkey Kong. Ah, damn. Survival. Tror du att med tillräckligt mycket träning att du hade kunnat bli, jag kommer inte ihåg vad det heter på svenska, turneringsredo med Ganon? Med Ganon? Ja, jag vet inte. Är jag turneringsredo med Link? Ja. Ja. Är du inte? Jo, men det är jag. Det borde, jo, det är du. För på turneringen måste man tanta, visst? Det är det det går ut på. Ja. Eller att du visar tech. Ja, exakt. Fram och tillbaka så snabbt som möjligt. Det är jävla dumt. Don't you will never get me in that again. Okej. Fan. Jag antar att du har rätt, det funkar inte. Får jag lära mig nya attack med Zelda? Zelda!
Men va! Den där till exempel. Den där attacken. Det är min nya. One hit KO. Uh-oh. Jag kommer aldrig sätta teleporten. Det är inte mitt mål. Or else you will die. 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 För hela livet eller för den här matchen? Nej, för hela matchen. Okej. Vad händer om jag får in en teleport? Då blir jag asmissnöjd med mig själv. Då blir du asarg. No. Om jag får in en... Sån där. Alltså, det är okej. Ja, okej. Men ingen teleport. No! Ah. Oj! Du var som en liten jävla flugjävel. Okej då. Okej. No. Alltså, du vet att nu måste jag försöka få in den. Stop. Yes! Nu är det helikopter hela. Det där är verkligen bevis på att Donkey Kong är missnöjd. Oj. Alltså jag lät dig. Oho, en ny tant. Fan, vad säger han där? Kung av djungeln. Djungel George. Akt, ja, men stup för trädet då. Stup för trädet då. Där. Stup för trädet. Oh shit, I forgot something! Det är såhär, hon är ute och går en mörk kväll och ser det här bakom henne och bara oh no, I got it! Oh no, I got it! Det här har hon gett upp. Okej, kom. No! Det där var hennes pepper spray! Ah. Uh-oh. Snackar en bara. It's a double jump headbutt. Fan! Sämsta. Varför måste han winda upp den såhär? I praktiken så är det jävla dumt. Han är som en motorsåg. Man måste dra lite för att det ska... Motorsåg. Då snurrar man inte på dem så att de funkar. Har du någonsin sett en motorsåg? Ja, man står och viftar med den ett tag så börjar den. Ah, så här. Ja. Det är ju samma sak som en borrmaskin också. Ja, man måste ju... snurra den ett tag. Jag skulle vilja ha det som Charizard. Blir det då? Nej, jag är inget på då ska jag vara... Först måste jag bli bra med Donkey Kong. Jag är redan bara... Bitch. Jag vet att du är bra bitch med Donkey Kong. Svara fan, now we need some redder. Där är den. Snälla. Ah, ja, mute city också då. Den här? Ja, jag har det. No. Den är väldigt anime-vänlig. Nej, jag menar... Fuck! Insert random gameplay. Varenda gång du har träffat mig med en bob-bob. Jag kommer aldrig glömma det. Oh, jag glömde bort lite det. Oh. Fan, jävla cirkusapa. Oh. I den här matchen ska jag få in en spike med tungan. Med tungan? Ja, jag ska. Bitch. You can try. But you will not succeed. Visste det! Too obvious! I'm sorry! Slimase! Gomenasai! Det där var också too obvious.
No. No. This is not what I need in my life. But this is what you need. Fuck. Oh, we're just gonna die. Definitely. Han stiger upp tummen. Visst att Donkey Kong Jr. spelade som. Du vet att han spelar som Diddy Kong. För det är väl hans embryo. Ja. Så de skar ut ur ur Candy Kong. Candy. Porrstjärna. De ska ju ut Diddy Kong. Ur ett bananskal. Ja, det är ju så den sapo föds. Växer på träd. Ja. Det är därför de älskar bananer, för att de finner sig själva. Ja. Ja. Ja!